Gör så här nu. Hejsan! Vi är nu omringade av en slags bakterier som heter Macroglossus. Och genom att vi ska försöka stå emot dem och gömma oss ifrån dem så ska vi bygga en kupol. Och den ska vara en kub som vi ska överleva i. Den ska vara 250 gånger 250 kvadratmeter bred. Ja, som sagt, vi ska göra en kub. Och här, vid ungefär 50% av höjden, då ska det vara jord här nere. Och lekarkulor ska finnas med eftersom tillföra isoleringen av allt tillframkallande hot inte anfaller växterna. Jag snackade förut om lekarkulor och det här ämnet är klart ungefär. Jag berättar lite senare om det. Men nu så tycker jag att vi borde gå över till människorna. Hur de ska överleva. Ja, människorna de kommer få ungefär 25% av kuben till att bosätta sig i. Och de här 25% så har vi valt att det är 246 personer eller människor från alla länder. Det vill säga att vi har plockat en person från alla länder så att det inte ska bli inavel. Och då så hade vi tänkt att alla människor kommer dit. De är 20 år. De ska få 4 barn var. Det måste vara 2 killar och 2 tjejer för varje familj. Inget annat. Så att man ska klara överlevnaden så att det inte blir någon inavel eller några andra felaktiga sjukdomar som pågår. Och man kommer max bli 40 år eftersom att vi inte har någon sjukvård. Och det leder till att vi måste använda våra naturliga mediciner som vi har i skogen, örter och så vidare. I och med att människorna måste överleva i 6000 år så har vi bestämt oss att de måste vandra till den här sidan av kuben. Och där så kommer det finnas ett kretslopp. Vi kommer ha kristaller som när det blir väldigt fuktigt. Vår kub den kommer ju vara vid ett högtryck. Och det betyder att det är varmt, vid ett varmt ställe. Och när kristallerna når en viss temperatur så att de blir fuktiga, då kommer det regna vattendroppar ner. Ända ner. Och då kommer vi vara förberedda med ett rör som vi har. Fyllt med sand. Som vattnet kommer filtreras i. Så att det blir rent vatten. Eftersom att till slut så kommer det komma alger och sånt på kupolen eller kristallerna. Och det leder till att vattnet inte blir rent. Och då måste vi filtrera vårt vatten. Och maten. Nej, jag skämtar. Nu kommer vi över till kretsloppet också. Växterna, de kommer ju få i sig vatten. Och då så äter kossorna, som vi hade tänkt oss, växterna. Och kossorna, de bär väldigt mycket kött. Och då kan hela befolkningen här dela på en hel kossa. Eftersom att en kossa innehåller ungefär 195 kilo kött. Om man räknar verkligen med alla delar. Rent och hållet. Och det blir hela befolkningen att mätta på. Ja, nu så hoppar jag över till hur vattnet filtreras. Det filtreras via sanden. Och här nere på marken, då kommer det finnas en stor
bunke, jättestor bunke där allt vatten samlas. Och sen så kommer vi ha ett rep här och sen en hink. Hinken fyller man med vattnet och sen så förs det vidare upp till människorna. Ja, vi har förklarat det som ni har hört nyss, så jag ska prata lite om placering och varför. Vi ska placera den i Afrika vid kusten, längre ner mot Afrika, för att vid någon av kanterna kommer det komma kalla vattenströmmar från havet. Det kommer att visa punkter på den här kupolen eller där inne kommer att vara kalla, där vi exempel kan förvara mat och annat. Ja. Jag ska gå igenom lite om kretslopp. Och som Fredrik berättade nyss så har vi det här med vattnets kretslopp, att det kommer gå ner och filtrera så vi kommer få upp det och det kommer bildas då ånga som kanske gör moln eller någonting sånt när det avdunsar. Men vi ska också använda oss av fotosyntesen som innebär att till exempel på en yta, till exempel här, någonting här, kanske vi har träd och sånt eller andra växter, och de får ju då solenergi från solen, vilket gör att de blir energirika och mognar och blir bra att äta. Och då äter vi dem, och då har vi också fått i oss energi, och det kallas då fotosyntesen. Ja, jag ska berätta lite om avfallet och hur det kommer att gå till. Det mesta av avfallen kommer att gå till jorden så att växa grödor mycket bättre. Det som inte blir av till jorden kommer grisar äta upp, till exempel. Och det bajs som blir över blir då gödsel eller kompost. Människor kommer ju alltså dö, vilket betyder att de som dör kommer vi att lägga vid ett hörn, inte där människorna bor, för att minska på lukter och annat sånt. Så kommer vi gräva ner dem i jorden, inte i någon kista, ingenting, så att de förmultrar så att jorden också blir bra där. Bajs och kiss samt likadant. Och jag ska förklara om djur och växter nu och varför. Så som ni hörde förut använder vi oss av sådana kristaller som sitter i taket som droppar ner vattendroppar, som vi då använder till dricksvatten och filtrerar det genom sand. Fast nu ska vi använda oss av de här kristallerna till vatten till våra växter. Och växter så ska vi använda rotfrukter till exempel och massa annat. Grönsaker, tomater, gurkor, allt möjligt. För att kunna överleva dessa 6000 år. Så, nu ska vi klara rotfrukt. Hur det går till. Exempel, morötter. Kommer vi att plantera ungefär 500 stycken eller någonting. Och då låter vi hälften av dem vara kvar. Då kommer de som är kvar bilda en slags liten blomma när man växer lite mer. Och på den här blomman kommer det bildas lite frön som kommer droppa ner i jorden, vilket gör att det blir mer morötter. Vilket säger att det är en förnybar resurs, den kommer aldrig ta slut. Vi kommer samt med potatis, fast då måste man ta upp den och hålla på och göra massa andra grejer med den. Som sagt, det är en förnybar resurs. Över till djur. Vi ska använda oss av kossor, till exempel, som bildar mycket kött. Vi får mycket kött av dem. Vi får ungefär 195 kött av en fullvuxen ko som väger ungefär 600 kilo. Som räcker till befolkningen. Vi ska även använda oss av kyckling, som då i den grejen innehåller också, kyckling är också höna. Av hönorna får vi då också ägg. Och ägg och kyckling är mycket bra för din kropp. Så där kan vi också, vissa ägg kommer vi inte äta. Vissa ägg kan ju då bli nya kycklingar så att vi får upp nya så att det inte tar slut. Vi kommer också använda oss av grisar, som vi berättade förut, till att de äter upp avföring och sånt. Vissa kanske vi slaktar och äter om det behövs, men oftast, eller vi tror inte att det kommer inträffa. Vi kommer